Fy fan vad roligt. Jag ska köra mamma. Pang. Vi ska köra mamma till en kompis. Vi ska på galej. Hej till publiken. Fett dåligt ljus här, men jag ska prova den här nya glassen, tänkte jag. Vad ska du göra? Choklad, karamell och popcorn. Mm, god. Mm. Smakar allt som den skulle. Mm, smakar verkligen karamell, choklad och popcorn. Kan vi gå ut och kissa? Ja. Kan vi gå ut och kissa? Ja. Morning walk with the dogs. Eller morning, men morning walk for me. There's the mom. Mama! I think angels.